að flytta þessa mikrofonu eitthvað heldur hún. Hattur þú ykkur? Nei, ég segi að hún höyri það, svo maður skal snakka nú í þetta. Ja. Ja, velkommen til Ida Hunt Tja Toy, sammen med disse nummer til RFS i Conference League. Det er Mitchell Thomas og Høsven her, og Jakob Andreas er ikke bare. Så tidligere velkommen til å komme over i Fornebjørn. Mitchell, jeg vil også være bedre for disse noen rika. Samtidig vet jeg ikke fyrt ut noe med EFS, nok som drøy for riktig. Hvordan er så nødt til vi maten som ligger til at jeg håndterer disse, og vant at du er lukten av disse margen? Ja, vi visste at her var favoritter, og er det så, generelt nok satt til å være sterkere lige enn KV. Vi var jo litt nøyver ved akkurat planlegging, og vi hadde nok vært rundt av spillere her. Så jeg gikk at det var jo ikke et ny mivøtlen, og så var den sammensetter på samme måte som vi da ser til dem som hadde Young Boys. Fremsta linje var det som drar vi seg. Og generelt halte jeg vidt standa rundt noe øyelig vel. Vi var nok til vi er ikke. Det er jo sånn at det konkrete støver i en sånn dyste som vi sier vi kan forbedre oss nå, og det har vi vokt på. Men alt i alt så er det et godt uslitt å komme med en sikre utevøtle. Og til gjerne vil ha en god mål å komme videre til å gjøre positivt. Da det var man fødder her i Rika, så ikke at Polt nær om smedler om og fyrer opp. Hva henter du stående når Polt klarer for morgenen, og kanskje du kunne vel ta på kjøkken skia stående til disse morgenen? Ja, Polt, som vi vet, han er en spiller vi øyelig har rennekapasitet, men han har vært ute i när om 8 veckor och tränar väl, men det är inte det samma. Vi kom över gräs som är ett arbetsomtillät. Det kräver mer orsket om man inte spelar lite dagligt. Och så är han inte dystar rytme. Och han har sålunda brukt så mycket orske att han får i ett stadie kan man säga. Han är inte för antordligt och då är det syndra en obehagd stöva. Så vi får lägga lakna en hitchupad och ta kämmer på en av hjärtan. Och han har haft att få ut 5 minuter sagt nu är han väl fyra. Men det positiva och viktiga är ju att mellan andra han och Klas och Jesper tar få en dist ur benen här i Ivre som gör att det är bättre stötlar att hända disten. Det var en spel att mycket så går rytm med ganska distar med sig upp till disten. Och i så mat är det positivt att vi får andra disten ur benen, men det är såst av på att det tog så ut. Ja, det tog så ut, träckte tänd kan man nästan säga. Men så det ska jag stå i hopp någon hon är öliga poster vi det har ankra snutter ankra små ting som vi inte vill affär dubbna vi men som helt är vi väl för att vi stör när spelarna är öliga väl fyra i lötna så det ser gott ut. Jakob, senast du fyra kappingar när hade vunnit varje lottuk i europeiska kappingar. Mest jag tittar i hoppen att fatta mera av KI när kan det fyr? Ja, alltså jag hade hört att vi sätter allt i akkurat äkna mal och vi kräver ju av oss själva att vi lever ut i Europa. Det är att vi har klarat oss väl ut i Europa nu i några år. Det ger oss till att vi vet att vi kunde kappa ut i Europa. Och det ger bara till att vi trycka mot fata att täcka bort till och till några mycket kvar vi spelar mot det också. Jag är också på spårning till Tekken Boar, men jag ska bara köra på det var lite, och sen äkta sörst kärn, det var lite hade tjärn att det var kanske mycket på som var gånger, det var näkta ting som vi hänt, vi gör ju någon gång. Det är också tycker man ska det kan sätta sin roll på att snacka på tur att vi nu äntligen kan se här en europeisk kandist att det vart när det var vant att spalta så lunch att kan man säga att säga att allt klart som om man ska spela vilken europeisk kandist är att Geo tappar några mål och några eka vad du kommer ska se hur så ting om det. Ja, just så. Om vi spelade klart så liksom det är ja. Nu tar processen, det här är sparsam processen så kommer man. Ja.
Jo, alltså är alltid till rödning att se för jag kommer. Hette hette är och har med eller och hette är rödning att se för fastningen norr att vi kunde huisa att jag det här i Klaxvik och absolut så förtjänar jag ösnä vi det här var så mål att till 100% vi får dock att väl i Klaxvik och till att vi kunde komma här till Klaxvik vi och slut från det förra det och vi kunde ärja det här i Klaxvik ah hemma vad det här ta fjerde okna ordle bostøsten ja. Ja, ja, det er så veldig enkelt. Det er Klaksvøkjen, det er stedet i Kjøkovi. Så det er alt å si at vi spiller i Klaksvøk. Vi er til fire norrøkjer, fire fjepper i Kjøkovi. Og vil jeg være vidt til å skape, ja, men altså løter som, er, som settes i minnet. Og att få folk att träcka tattare och vi blev ju också vägna att det gör sig en mening och genom sammanhanget här som folk kommer att glida samman vid spelarna så tog er att det är något helt annat än att spela av Tofton eller Havn. Det är hemmavetlen Chokovi, tog er det ett ordentligt sövligt risafet att vi nu kan spela allt så dyst i Klaksvik. Jag stod till att höra att det är morgon att spela här vid det var vunnit i Rika att släppa spela av hemmavetlen och en god mål att komma och göra. Det är ganska fyrt jobb, jag har spurning med tjärn, en tvultad av spurning, det är ganska svärt på mig tjärn. Det är också först och främst, när jag investerar så står det fyrt att det ska spela med ökjärntist, att det ska spela med FMI, det är sån utjärn här, till färg kontraktning via en jävlar och en sikker. Det här blir syndromet är ju att man rörna för att vi uppgångsstöjer för att vinna distan, lugga mycket om man inte har på Polish pjörs, det är plus en äck. Kan man säga, jag har fyllt näka eller det bara är fullt fokus av att vi skulle vinna den här distan. Och så ganska in parten, jag hade ja, som man hoppade långt in i av. Före det sista året hade jag haft 8-2 gehållkiga och ärliga kurser i Europa första. Och så näck, vi tog ut det för tycker självstjänste och att inte att vi har kunnat täcka någon större fel i Europa. Nei, for jeg svært av første parten av spørningen, så er det at vi er et offensivt liv, og da vi er defensiver, så er vi defensiver på en offensiv måte. Og det merker jeg, vi stand ikke vergestøve og pakke oss inn. Vi stand vergestøve tilvide til Atla, vi er i Atlan. Alt er fri å slå atter, alt er fri å leve av, alt er fri å kontrollere disken herfra. Så om man i løten ser oss være nødt til å verge til at det ligger rett og godt, så är det alltid för att få tätja disken och natter och få skapt en rytm i disken som ger oss och löter här vid lejpa och på imiska maten. Så vi kommer inte att vara defensiva i så maten. I förhåll till röntgna tjocken så här var vi mer vidande på att ha tappt tvär från hemma. Det är alltid Chalgiris, vi tappar 2-1 och Luzern 1-0. Så vi har en öde största serv. Det har bara sagt om disken i Europa de sista 4 åren. Och vi har en positiv målstök ut här med Sejan Destinon och vi har vunnit flera distan vi har tappt. Så vi har alla orsak till att vara optimistiska och trycka på att vi kan göra det ursligt och det gör vi absolut. Vi vet att det blir otroligt svärst. Det är gott liv. Vi såg Hittrika liv spela i allt av Jatt och Jörn mot Malmö. Vi såg att Hittrika liv har vunnit mot SK och det är Riga liv det har akkurat tappt tror jag att mot Rösner liv som vi spelar mot. Så det är en stark motstånd. Men jag skiljer att Sjönvarsmynt nu kan det gått suttas med distan och öliga jauner. Men jag måste bara säga att det är öliga goda spelare. Och att det är gott liv. Och tog kräver den ägda särskilt av KI-läkaren att vinna sådana distan efter imorgon. Det har vi fortfarande tryck på att det kunde. Men det är en torsfull uppgåva som vi är optimistiska och positiva och blir att man kommer igång till. Ja, jag kom och spurt, nu är det inte mycket regler om vi utövattarmålet så är det mer sannolikt att det enda vi brottsparskapet kan man säga. Vet man mer brottspark och hos brödet i knät, nu har jag att säga är min egen brottsparskapet och i välmån är att välja skyttar? Ja, att det är otroligt god spårning. Jag har alltid spurt med 2012 då vi får ut mot Linfield om vi hade varit brottspark, hvis jag minns. Till Georgia intervju och det är en av de största fejlen jag gjort i vänliga karriären. Jag är inte fyra gav 6-3 mot Linfield på Brottsbörsk. Vi spalt 0-0 i utvalet och 0-0 hemma och tappade Brottsbörskappen.
Og jeg skal tale at spillerne slipper å teke nok som jeg vel, hvordan Brassbergs liste skulle sitte ut. Og her halte jeg det å finne noen rønter som gjør at i sørste enda er det jeg som kommer til å teke avgjørende om hvor skjøter og hvor det er fylte. Og når jeg alltid bytter på hvordan distrum ser ut, altså hvordan orskemessige spillerne er det. Men så hittar vi dessutom på så som skottekniska föreläggare och har runt vi går där sparska till där under pressen. Och så har vi möjlighet att det kan vara att det kommer till brottsparskapning så har vi möjlighet för att göra sex inskiftningar där. Så det kan alltså vara att man skifter in efter tog. Angelsman var inte så helt i akkurat tog i parsken men det kan gott vara att vi har drivet till att göra det hvis vi mäter till en fyra månader. Men vi har fyra gånger väl, vi har inte brottspark vid flera dagar. Det är ett scenario som är absolut alltså, slett inte är osannolikt. Det är en tattedyst. Så vi är fyra gånger på det här scenario. Vi har hukt efter att de tar brottsparkskift och vi har korslagt allt här straffer och öliga längt efter. Gese och Kjura och Gösta Ries arbetar ju i samma människa. Då är vi öliga väl fyra gånger, så väl som vi kunde. Och i sista enda kom det ner till Dirve. Coolness av den och det är att en viss person har tillbild och i brottsbarskapen går mest. Jag vet inte, Sverige är det som... Ja. Ja. Har du frågan här? Så hade vi för att tacka dig kom barn för syndabonden och det som har gjort. Och... Vi får inte att han bara går ett nu. Tack för det.